Han fick ha samma sulta som Björn. Han har ni samma sulta. Ja, ja. Ja, han är på bilden eller? Filma min. Hade vi inte det innan när vi hade de jävla kavasaker? Ja, men det var så roligt argument. Ja. Det är 5 minuter va? Det var 5 minuter. Man hinner byta. Ja, nej. Pushning! Ja? Good, ja. Ja, vad är det? Jag tar vad som gör det good, ja. Jag kan spela bilarna. Ja, då är det en där inne. De har ganska anfallslös handsken. Jag tror inte det var den största bilarna. Men här är det på något. Ja. Så min fel blir skit. Vad pussade? Filmar du eller? Ska jag hålla in magen då? Nej, det får du göra. De skjuter motorcykeln. Ja. Nackdelen är ju när jag då ligger där. Så säger jag inte hur det blir så här. Nej då. Nej, man inte gärna. Jag har inte gjort det då.